Suvonen sanotari. Schindler noppari. Den intoleransiga röde. Renoverad. Dock jag bara måste få till dig. Det jag kommer där. Får jag åka till tvåan? Men jag vet att det är tjugo. Du kan åka till tvåan, sen kan jag... Hämta upp mig på tvåan sen. Ja, hämta upp mig. That's it.